Hej, Johan Falk heter jag. Här är en kort video om Google Drive och hur man kan använda Google Drive även när man inte är uppkopplad, när man saknar uppkoppling på ett tåg eller på en skola där nätverket kraschar eller vad man nu gör. Om man har massa dokument på Google Drive så är det ganska tråkigt om man inte kan komma åt dem bara för att nätverket försvinner. Därför så vill man installera offline access så att man kan redigera så här, dokument, åtminstone titta på sina kalkylblad utan att man är online. Och det är inte dumt. För att göra det här så behöver du göra två olika saker. Det första är att du aktiverar eller installerar en plugin till Google Chrome för att hantera dokument offline. Jag tror att man måste ha Google Chrome, kanske funkar det med Firefox också. Men du kan vara rätt säker på att det funkar bättre med Google Chrome så att ladda hem den webbläsaren om du inte har den redan. Sen från Google Drive så klickar du på det som heter mer här och offline. Då, jag har redan installerat den pluginen som behövs så att jag kan här se alla dokument som jag kommer åt offline. Du däremot kommer se någonting som ser ut så här. Get stuff done offline, fast förmodligen är det översatt till svenska. Så klickar på den blå knappen för att installera en plugin till din webbläsare. Så får du gå igenom något steg för att liksom godkänna den pluginen. Kanske dyker upp en till blå knapp som du måste klicka på. I så fall gör det. Men när du är klar med det så kan du sen i din Google Drive. Nu ska vi se skärmmärkt här är vi. Se till här uppe i kugghjulet. Här är en rätt viktig grej som säger här. Aktivera eller inaktivera offline. Om du har vissa dokument. Jag tror att det är som standard för alla dokument som du äger så blir de tillgängliga offline. Men om det är någon som har delat ett dokument med dig. Kan jag kolla här vad vi har fått delat med tidigare för medarbetarsamtal kanske. Nej. Ja, då kan man klicka lägg till på My Drive. Så kommer den vara tillgänglig för dig offline också. Och så snart du har det så kommer du kunna redigera dokument, textdokument offline även när du inte har uppkoppling. Och du kommer kunna läsa i kalkylblad men inte redigera i dem. Åtminstone var det så för ett halvår sedan. Och det är det. Och det betyder att om du har installerat, nu ska vi se, Google Drive lokalt på din hårddisk så kan du öppna kalkylblad och dokument utan att ha uppkoppling överhuvudtaget. Och det är ganska trevligt. Så, det var det. Steg 1. Gå till det här mer offline och installera den plugin. Det heter att det är en app, för det är ett fint ord nu för tiden. Men en plugin till Google Chrome för att kunna hantera Google Drive-saker offline. Det är alltså ett, mer eller mindre ett litet Office-paket man laddar hem. Och sen behöver du dubbelkolla att det är under det här kugghjulet är så att offline är aktiverat. Och sen är du ready to go. Vill du lägga till fler saker i din offline, gör fler saker tillgängliga offline för att redigeras så behöver du kopiera över dem till din drive. Är jag rätt säker på. Det var det. Vi ses i en annan video. Hej då!